Det här är Vakna med The Voice. The Voice. Hallå, är det någon hemma? Nej, du, snabbt in i garderoben och gömmer undan. Ja, precis. Ut ur kartongen. Inga påsar och kartonger och sånt. Alla bevis ska... För då är det liksom bort. Och sen så slänger man in skorna lite slarvigt. Och så får de ligga i garderoben och liksom marinera ett tag. Okay. Och sen... Du stoltserar inte med dem samma kväll? Då, nej. De får ligga där. Och sen så tar jag fram dem lite så där bara... När jag inte ska göra något direkt speciellt. Och om jag då, vilket inte så ofta händer, för jag har ganska mycket skor, många skor. Det är därför han liksom inte upptäcker mig. Hoppas han ligger och sover nu och inte hör det här. Och inte öppnar garderoben så. Nej, men då om han frågar, oj, aha, nya skor. Då, nej, de här har jag haft jättelänge. Jag har bara inte använt dem så mycket. Men gud, de ser helt nya ut. Ja, nej, men jag har bara haft dem någon gång så där en jag gång. Fick dem av Lotta. Ja, så hon kunde inte ha, det är ganska bra så. Nej, det är inte alls bra svar, för Lotta har typ storlek 33. Jaha, det fötter, går inte. Att, men den universalfrågan man alltid får om man köper en onödigt. Som är svår att svara på. Behöver du verkligen det där? Ja. Och vad fan svarar man på det? Vad behöver man? Ja, vad behöver man? Man behöver mat på bordet och tak över huvudet, så det är ganska mycket som man inte behöver. Exakt. Fast jag kan ju tycka så här, så länge det inte drabbar någon annan i familjen, om man nu lever familjeliv, så får man väl för fan köpa vad man vill. Eller har jag fel? Jo, fast det är ju där, drabba familjen, det är liksom, det blir ju lite luddigt då. För som sagt, om man tänker då, mat på bordet, tak över huvudet och något varmt om det är kallt ute, då drabbar det ju inte familjen. Nej, precis. Men det är klart att det kan drabba familjen på andra sätt, om man kanske håller på att spara till en semester eller ja, man ska köpa en ny diskmaskin. Tråkigt inköp. Men folk ifrågasätter väl, alltså, det finns ju ingen anledning att ifrågasätta dig när du går och köper skidkläder egentligen, för att du får mat och tak över huvudet, det får du ju. Men på riktigt, det kan hända. Nu blev det ju skidkläderna här som exempel. Det var ingen som ifrågasatte det mer än jag själv då. Behöver jag verkligen det här? Och det tyckte hon egentligen att jag gjorde, fast jag har en skidjacka och par skidbyxor hemma, men jag vill ha något nytt och fräscht. Men jag kan ha polo och säga, vad fan, vad onödig det är. Ska du verkligen gå och tjacka? Har du inte så här 20 par av det där redan? Om det nu är någonting. Jo, och så hittar man väl på någon jävla anledning. Det blir ändå alltid som jag vill i slutändan i alla fall. Men är din, du undrar jag, eftersom min då sådana okynnes shopping, min grej, det är skor då. Ja. Vad är din? Byxor. Har du alldeles för mycket byxor? Ja, det skulle jag säga. Jag vet inte hur många gånger jag har gått ut och letat efter det. Nu ska jag gå ut och köpa någon snygg t-shirt eller någon nice tröja. Så kommer jag hem med byxor. Jag bara, vad fan håller jag på med? Och skor har det faktiskt också varit det här året. Okay. Av någon outgrundlig anledning. Mycket, mycket par. Eller mycket, ja, mycket skor. Men du har ju skapat ett nytt intresse för skor. Jag tänker med Ola Salos klack och alltihop. Du tänker så. Du har liksom upptäckt skon. Ja, men folk ifrågasätter väl din bil också. Behöver du en sådär stor bil? Nej, det är ingen som undrar. Det här är Vakna med The Voice. The Voice.